Sverige eller Tjeckien blir ikväll finalklart i ishockey-VM. För Tre Kronor räcker det att nå oavgjort för att spela finalserie mot Kanada eller Ryssland. Sverige saknar knäskadade Magnus Svensson i övrigt ordinarie. VM idag präglas annars av tjeckisk upprördhet. Gårdagens jätteslagsmål mellan Kanada och Tjeckien gav 4 matcher mot vardera nation. Enigheten är stor kring att domaren, svenske Peter Andersson, var för snäll mot Kanada. Det verkar orimligt att de mest aktiva, de mest våldsamma och de mest destruktiva Kanadas spelare inte drabbas hårdare, ja till och med väsentligt hårdare än tjeckerna. Enligt Svenska ishockeyförbundets ordförande Rickard Fagerlund var det dock de tjeckiska spelarna som startade bråket. Fagerlund var med på det direktoratmöte som beslöt avstänga 4 från varje nation. Viktigt att här stryka under att representanterna från de på ett eller annat sätt inblandade nationerna inte deltog i beslutet, inkluderat Fagerlund och Sverige. Tjeckien saknar alltså backarna Prochaska och Schläger samt forwardspelarna Lang och Wojtek. Med bara 4 backar får tjeckerna en extra svår match mot Sverige ikväll. Med stor sannolikhet kommer de dock uppträda med starka känslor, något som förbundskapten Kent Forsberg är medveten om. Ja, det är klart att de har ju fått en extra tändvätska. Men nu tycker jag att en VM-plats för oss också ska vara tillräckligt tändvätska, så att det ska nog inte vara någon större fördel för dem inte. Vad tror du, Elga, att vi får se för matchbild ikväll? Ja, vi kommer självklart få se ett vilt kämpande Tjeckien. De känner sig ju orättvist behandlade och kommer att strida som bara den. Samtidigt så har ju Sverige också väldigt mycket att spela för. Hur kommer det gå? Jag tror det blir utomordentligt hårt och att vi får slita för det hela, men Sverige vinner med ett mål. Ni är välkomna att följa Tre Kronors match mot Tjeckien. P4 start efter 18-nyheterna. Lars Gunnar Jansson, Lasse Granqvist, ishockey-VM, Helsingfors. Strax cupfotboll, men först en tragikomisk historia. Om man vinner borde man ju bli glad, men det är inte alldeles säkert. Hör bara här. Maja Grädnosloppet avgjordes idag i Uppsala och det blev en överraskande vinnare eftersom storfavoriten Grace Chibet från Kenya sprang fel. Hon följde nämligen efter fel eskortmotorcykel och sprang den kortare banan på 5 km istället för de 10 km som den riktiga banan var. Och det var en klen tröst för kenyanskan att hon vann den klassen lätt. Vinnare i dagens lopp blev istället Helene Willix från Vaxholmen som tävlar för SLK Oxelösund och hon vann på tiden 36 minuter blankt. Rapporterade Janne Blomqvist. Det var också SM i halvmaraton idag. 100-årsjubilerande Kungsbackaloppet var tävlingen och svenska mästare blev Ingmarie Nilsson och Åke Liten Eriksson. Europatouren i golf spelas den här veckan i England. Anders Forsbrand lyckades med en så kallad albatros. Det var det 7:e hålet där idealresultatet var 5 slag som Anders alltså klarade på bara 2. Trots 3 slag under par på det hålet slutade Anders Forsbrand dagen på 73 slag, 1 över par. Nu om kvartsfinalerna i Svenska Cupen. Gävle IF Midel segrar i Norrättan, slog ut IFK Göteborg i den förra omgången. Idag är det Örebro SK som står för motståndet. På Strömvallen just i Gävle, mötet mellan Division 1 norra serieledarna Gävle IF och allsvenska Örebro Sportklubb. 35 minuter har vi spelat av den första halvleken. Det är alltjämt 0-0, dock ett litet övertag för Örebro. Dan Salin har varit framme i ett friläge, lobbade dock över Christer Öberg i Gävlemålet. Och Miroslav Kuberstall har varit framme vid 2 jättefarliga lägen, men Öberg har varit med vid bägge tillfällena. Sen hade också Gävle en oerhört stor chans. Det hade man efter 10 minuter här i den första halvleken. Det var Daniel Ytterbom som på volley från 25, 26, kanske 27 meter vevade till på ett inlägg från Peter Fyr. Och bollen tippade Örebro-målvakten Anders Karlsson i ribban. Så att det är i chanser lite fördel för Örebro. Ganska spelmässigt jämnt är det efter 35 minuter på Strömvallen, där det står mellan Gävle IF och Örebro 0-0. En match är redan färdigspelad. Ja, det var Stockholmsderbyt mellan AIK och Hammarby som AIK välförtjänt vann med 2-0 efter mål av Nebojša Novaković och Mattias Johansson. Stor publik, drygt 8500 på Söderstadion, fantastisk stämning och än så länge inga bråk. Och så har vi ju dagens dubbel. Från Jägersro-travet. Avdelning 1 vanns av häst nummer 12, The King, kör av Sten Hjul. Struken häst nummer 11. Dagens dubbel 2 vanns av häst nummer 8, Sunny Crown, med luftig Colgini i sulken. Strukna hästar 2 och 5. Kombinationen 12 och 8 gav oddset 78,75. Glöm nu inte starttiden. 18 här i P4, Sverige, Tjeckien.